Så, jag har två stycken punkter som sammanbinds av en rät linje. Så jag går från punkten minus 2, 3 till punkten 2, 14. Och jag ska bestämma då förändringen i x-led. Och när jag skriver koordinater på det här sättet så är det x-koordinaten, y-koordinaten sådär. Så jag börjar vid x-värdet minus 2 och slutar vid x-värdet 2. Så förändringen i x-led är ju då 4. Så svar här i A, delta x är lika med 4 då. Och i B, svar, delta y är lika med. Vad är det som händer här? Jo, jag går från, när jag förflyttar mig från x-värdet minus 2 till plus 2, så förflyttar mig även i y-led från 3 till 14. Och förändringen från 3 till 14 är 11. Så delta y är lika med 11. Från 3 till 14 är det 11 steg. Och slutligen då, linjens lutning är då förändringen y-led delat med förändringen x-led. Och förändringen y-led var ju då 11 och förändringen i x-led var 4. Så här så är svaret då, om jag svarar i blockform, svar. Så skriver jag så här, k är lika med 11 fjärdedelar. Det här svaret skulle jag tycka var väldigt vackert. Alternativt så kan man ju översätta det här i decimalform. Svar. K är lika med. Ja, vad är då det här i decimalform? Jo, 4 fjärdedelar det är 1, 8 fjärdedelar är 2 och 12 fjärdedelar är 3. Och en fjärdedel är 0,25. Så här har jag två stycken hela. Jag kan skriva 11 fjärdedelar. Det är detsamma som två hela och tre stycken fjärdedelar. Och skriver det i blandad form. Och tre fjärdedelar är 0,75. Så jag har två hela och 0,75. Så svaret blir då alltså 2,75. Så svara antingen i blockform eller i decimalform. Man kan ju naturligtvis även räkna det i räknaren. Men om jag skulle slå det här på min räknare, 11 delat med 4, så misstänker jag att ja, jag fick faktiskt ut i decimalform. Annars så brukar den här ganska ofta ge svaret i blockform. Så.